Hej och välkomna till Kungligt. Här snackar vi om kungliga nyheter och allt det som sker lite bakom kulisserna. Och det var ju faktiskt kungligt dop i förra veckan, det vet ni säkert. Och vi har fått väldigt många frågor kring det här. Så jag tänker att vi får liksom ha en liten uppföljning på detta, Jenny. Vad var den liksom stora snackisen under prins Alexanders dop? Ja, men en stor snackis, det var ju att Madeleines barn stal hela showen med sitt bus. De är helt fantastiska. Men en annan är ju också prinsessan Sofias jättesnygga klänning. Hon valde en Ida Sjöstedt även den här gången. Jag tänkte, vad innebär egentligen för designen att få beklä dessa liksom vackra kungligheter? Men för varumärket betyder det otroligt mycket. Och Sofia, hon valde ju att ha Ida Sjöstedt även hon skapade sin brudklänning. Och kommer ni ihåg den här rosa spetsklänningen från Nobel 2014? Det var också Ida Sjöstedt. Mm. Och de här klänningarna blev ju hyllade av modejournalister. Mm. Och jag kan tänka mig att Ida säkert fick ordentligt snurr på sin business efter det. Mm. Och man har ju sett otroligt mycket kändisar ha Ida Sjöstedt efter det. Senaste kändisgalan, Stallen, Gina Duravi. Linda Lindorff och Ida Sjöstedt. Jag var där och de var jättesnygga i det, verkligen. Det känns som hon, Ida Sjöstedt, har fått ett sving av detta. Men vilka andra liksom, designers gillar kungligheterna? Kronprinsessan Victoria är ju väldigt förtjust i Elie Saab. Och norska kronprinsessan Mette Marit, hennes husdesigner är ju Valentino. Men kungligheterna får se upp lite när de använder de här riktigt dyra modeskaparna. För det är inte det billiga saker. Nej, men exakt. Det är lite risky. Och så fort Mette Marit dyker upp i någon ny Valentino blåsa, då rasar norrmännen. Och det har ju varit diskussioner här hemma också. Alla tre prinsessorna har ju råkat ut för det. Och det återkommer ju regelbundet det här med dyra designväskor och dyra klänningar. Så att ja, det är lite vanskligt. Men jag kommer ihåg när Mette Marit var som mest utsatt för några år sedan med massiv kritik. Då gick ju till och med hovet ut och berättade att det här handlar om att hon handlar på rea. Att hon får kraftiga rabatter från de här modehusen. De vill ju att de ska ha de här klänningarna. Oh, ja. Så det finns ju en win-win-situation på det viset. Men kungligheterna är ju modehusens absolut bästa reklampelare. Mm. Och våra svenska prinsessor har ju jättemånga dyrgripar i sina garderober. Men de är också jättenoga med att återanvända plagg just för att visa att man inte slösar med skattemedel. Mm. Det är bäst om man håller sig försiktiga där. Kan sticka i ögat på folk. Okej, jag nämnde ju tidigare att vi har fått en massa frågor som gäller det här med kungliga dop. Och en av frågorna kom från Josefin som undrar, det här är faktiskt lite klurig fråga. Vad händer om någon av de yngre kungligheterna väljer att gå ur den kristna tron? Vad händer då? Det där är jättespännande och en väldigt aktuell fråga. För enligt successionsordningen, en av våra grundlagar, så måste man bekänna sig till den kristna tron för att kunna vara en del av tronföljden. Och är det då någon i framtiden som bestämmer sig för att kliva ur Svenska kyrkan, då förlorar den personen även sin plats i tronföljden. Mm. Prinsessan Madeleine utslöts ju ur den brittiska tronföljden mellan 2013 och 2015 på grund av äktenskapen med Chris O'Neill. Han är ju katolik, så att det kan ju kosta en plats i tronföljden. Men det fattar inte jag. Hon åkte ut och sen åkte hon in igen. Precis. De ändrade reglerna i mars 2015. Så då numera säger man tillåten att gifta sig med en katolik och de som har gjort det tidigare är tillbaka i liksom tronföljden. Jag tror Madeleine gillar det lite. Ja, men hon är väldigt långt bak, det får man inte glömma. Men ändå, det är sådana viktiga saker. Okej, vi ska nu avsluta det här lite då, dopsnacket, med faktiskt en märklig familjebild som ganska många har börjat att fnissa åt. Vad handlar det här om? Ja, men det var ju så att efter själva gudstjänsten i kyrkan så togs det en familjebild utanför Drottningholms slott. Mm. Och den är jättefin den här bilden, men jag har hittat några saker som stör mig och jag vet inte jag vet inte om ni håller med. Ser ni vad jag ser? Sin fyra det här fel. Är en bild efter då liksom dopet alla samlas på. Exakt, det stämmer bra. Och här har vi då miss nummer ett, Chris O'Neills fluga. Ser inte den väldigt mycket ut som någonting man sätter på ett paket? Jo. Den där rosett. Ett jättegrädd snöre. Ja. Men när man tittar närmare då ser man ju att det faktiskt, det är ju ingen fluga utan det är ju precis som Sofias väninnas huvudbonad. Okej. Okay. Jaha, är det flera grejer som dyker? Ja, precis. Vad är det mer? Miss nummer två. Victor Magnusson, kungabarnens kusin. Kolla närmare på hans öra. Har han ett örhänge?
Har han ett piercat öra? Nej. Alltså, det vore ju lite bara. Ja, faktiskt. Men zoomar man in så ser man ju att det är en buske där bakom som sticker fram. Vadå, det är någon av de här gröna växterna bakom? Mm, men gud, vilken otur. Okay. Ja. Mm. Miss nummer tre. Sofias syster Sara hade ju ett jättefint blått diadem på sig under själva dopet. Men när den här bilden tas så tycks hon ha lagt dit en grå hatt. Kan man verkligen ha diadem och hatt? Jag vet inte. Men vi tar och tittar närmare. Nej, det är faktiskt en staty som sticker fram där bakom. Åh. Mm. Miss nummer fyra. Och det här är faktiskt den största missen skulle jag säga. Och det är mellan drottningen och kungen så ligger det ett skräp. eller är det en liten kanin som Leonora tappat? Vi vet inte. Men det är lätt hänt att något sånt här händer. Men jag ska säga att det förstör faktiskt hela bilden. Så. Alltså man ska inte besyna det Johanna. Då går det illa. Okay. Härligt. Strax så ska vi snacka om hur Chris sviker Madde igen. Men allt om det om en liten stund. Först en nyhet om Sofia som till och med faktiskt mig fick att sätta kaffet i halsen. Liv, vad är det? Sofia skaffat sig en egen hemsida med faktiskt häpnadsväckande innehåll. Det stämmer. Sofia och Carl Philip har kommit igång med sin stiftelse. Och där ska de jobba mot hat och mobbing på nätet och mot mobbing på grund av dyslexi. Mm. Då har de skaffat den här hemsidan där man bland annat kan få expertråd. Det jag också har märkt till, det är ju att det här verkligen känns som Sofias egna projekt. Just nu är det all fokus på hennes hjärtefråga som då är näthatet. Mm. Prins Carl Philips hjärtefråga är ju dyslexin. Den är lite skymundan just nu, men det kanske liksom rätar ut sig längre fram, vad vet man. Men det här är verkligen, Sofia går all in på näthatet. Hon och Carl Philip bjöd in ungdomar till slottet nyligen för att prata om hur de vill att vuxna ska prata med dem om just nätet. Och efteråt så pratade Sofia med pressen om det här. Mm, vi tar och kika lite på den här korta intervjun med Sofia från dagen. Vi rullar, varsågod. Man vill inte att föräldrarna ska snoka. Man vill gärna kunna uttrycka sig och prata om problem. Men inte att föräldrarna ska göra drastiska åtgärder och säga men stäng ner ditt konto eller börja kolla för hur barnen eller ungdomarna beter sig på nätet. För då kommer det mycket annat med det. Kommer en skam. Man känner att man inte har något privatliv. Det måste finnas en balanserad dialog mellan barn och vuxna. Det måste finnas en tillit och en förståelse för deras liv där. Och att det är ett privatliv. Men trots det finnas stöttning. Alltså hon går ju verkligen all in och det är ju ganska, alltså detta är ju bra. Det har ju startats en blogg också, Johanna, kring det här. Ja, men precis. Sofia och Carl Philip har ju startat en blogg och det första inlägget som de skrev, det var väldigt, väldigt personligt och väldigt känslosamt. De skrev bland annat att hat känns oavsett vem du är och som nyblivna föräldrar känns det viktigare än någonsin för oss. För det kändes ju verkligen som att det var Sofia som hade suttit bakom datorn och skrivit det här. Men nu det senaste inlägget, det är skrivet av en annan Sofia, alltså stiftelsens verksamhetschef Sofia Evelöv. Det är ett jättebra inlägg, men man vill ju att det ska vara Sofia och Carl Philips blogg. Ja, alltså, jag vet inte riktigt. Jag tycker det är så hedersvärt initiativ på det sätt och vis. Det är ett jätteviktigt ämne. Men samtidigt starta en blogg med lite så här varierande ämnen. Jag vet inte. Har hon suttit hemma och tänkt igenom det här i soffan verkligen? Jag vet inte. Alltså Jenny, hur ska de hinna med det här också? Alltså de har ju sina kungliga uppdrag och Sofia är mammaledig nu. Men jag tror verkligen de har startat en blogg och de räknar säkerligen med att lägga tid på den här. Det tror jag. Men de kommer ju aldrig vara privata i den här bloggen. Vi kommer inte få reda på detaljer om prins Alexander. Kommer hovet att tvätta texterna innan? Det undrar Nej, det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Utan de litar ju på att det finns ett gott omdöme här såklart. Mm. Men de kommer hålla sig till det här ämnet så att något privat kommer vi inte få. Det skulle inte HV tillåta. Nej, det tror jag inte. Nej, men fast vi vill, det vore lite roligt. Okej, vi går vidare. Än en gång så fick då Madeleine representera utan Chris vid sin sida och vi undrar ju, vad är det som har hänt? Det var ju vid riksmötets öppnande häromveckan och Chris var inte med. Vi saknade honom. Jättetråkigt, Madeleine fick gå där själv. Men vi är också vana vid det här. Madeleine är van vid det här. Och han har ju sagt flera gånger att han kommer inte ha tid att vara i Sverige så mycket och representera.
har han möjlighet så kommer han. Han tackade nej till en prinstitel också, så att vi kan ju inte ställa så mycket krav på honom. Mm. Men jag håller i tummarna att vi får se honom vid Nobel. Ja, det vore lite roligt. Det vore jättekul. Ja. Men så förra året så hade vi ju denna härliga krock på riksdagens öppnande och riksmötets öppnande, och nu hade vi en krock igen. Ja, men exakt. Förra året så var det ju en klädkrock mellan Sofia och Madeleine. De hade valt nästan exakt likadana svartvita jackor. Och i år blev det tack och lov ingen klädkrock, men det blev likväl en frisyrkrock likadant mellan Sofia och Madeleine igen. Och det var att de hade valt att ha håret på nästan exakt samma sätt, bakåtstruket, med en låg stor knut i nacken. Väldigt stilfullt, men en krock. Mm. Jag tror vad meningen då? Att de skulle vara lite lika i håret? Så. Jag vet inte. Nej, det vet vi inte riktigt. Okej, vi började prata om prins Alexanders dop, och vi ska avsluta med ett kort klipp från dopet när alla då lämnar kyrkan. Och Victoria, vår härliga kronprinsessa, är då en av faddrarna och fotograferades med de andra faddrarna utanför Drottningholms kyrka. Men det blev faktiskt lite förvirrat när Victoria kom ut, för hon kom ut lite före sin egen, vad ska man säga, lilla egna familj. Och då är frågan lite så här, ska man fortsätta gå med faddrarna eller ska man gå ihop med sin familj? Hon väljer att vända på klacken och fotograferas ännu en gång tillsammans med maken Daniel och ungarna. Vi avslutar med en kort fråga, Jenny. Vi får in så mycket mejl. Fortsätt gärna med det. kungligt@aftonbladet.se. Många har hört av sig den här veckan. Bland annat signaturen Heja Madde och Chris. Håll i hatten nu, för nu händer det grejer. Innan prins Alexander föddes sa det att prinsfamiljen inte skulle ha barnflickor eller hjälp. Hur sköter de det? Frågetecken. Vi har redan sett dem tillsammans på uppdrag. Var är då Alexander? Ligger han ensam hemma? Ja, det gör väl inte, men. Eller med mormor och morfar som får jobbet istället? Dessutom ska de väl ändå göra rätt för sin feta lön. Jag tror inte riktigt på detta, utan att det bara hittar på för att kamma hem poäng till Sofia. Nej. Men grejen är att det var ju sagt så från början. Mm. Men sen kommer det ju komma tillfällen när Carl Philip och Sofia jobbar tillsammans eller är iväg på resor tillsammans. Och då måste de ju ha hjälp. Precis som alla andra familjer när båda föräldrarna är borta. Mm. Så jag menar, Sofias mamma kan vara barnvakt, hon är syster. Och självklart finns möjligheten. Det är klart att de kommer ta hjälp av liksom barnflickor. Man behöver ju lite paus ibland. Jag tror mer det handlar om att de inte har anställt någon på heltid. Mm. So far i alla fall. Okej. Som sagt, kungligt@aftonbladet.se. Vi gillar frågor. Det är jättekul. Vi tycker om att läsa det. Idag i Kungligt så har vi snackat bland annat om, vad ska man säga, lite eftersnack kring prins Alexanders dop som var här förra veckan. Vi har också pratat om den där märkliga familjebilden. Johanna har synat den och hittat massor med roliga saker och detaljer i den. Och så har vi pratat om Sofia och Carl Philips nya hemsida och hennes blogg. Kika gärna på det efterhand. Tusen tack för idag, mina damer, och tack för idag.